Varför är det haram att äta gris inom islam? På grund av fläsk innehåller bakterier och parasiter som kan döda oss människor. Med andra ord så är grisar orent. Varför är gris orent? För att de bor i samma anstalt och det innebär att grisar äter varandras bajs. Ursäktas för grova ordet. Och en annan anledning varför det är haram. För att grisar är de endast djuren som gör harakat med varandra. Därför är gris förbjudet inom islam.